Efter det stora jordskredet vid Lyngen i närheten av Tromsö i Nordnorge i fredags fick några av de evakuerade igår tillfälligt besöka sina hus. Ingen person skadades vid raset, men däremot är skadorna på husen omfattande. Det stora jordskredet i Nordnorge i fredags drog med sig två hus ner i fjorden och 17 andra hus var tvungna att evakueras. Och igår så flöt ett av de rasade husen omkring i vattnet. Rätt bak där så ligger alltså ett hus och flyter i vattnet. Som jag ser, det är ju helt uvirkligt. Det är ju. Jag körde ju förbi det huset igår, där stod det ju på muren sin. Men nu ligger det här och flyter. Det är ju helt märkligt. Vid förskolan här hade funnits barn tidigare på dagen. Men nu så måste den stängas. Och äldreboendet intill, det står kvar, men måste också det stängas. Ja, det är enorma krafter. Man kan inte förstå. Vi har inga förutsättningar för att förstå, men man blir ju ydmyk när man ser något sånt som det här.